Varmt välkomna till Kärrsjö, en plats som förändrat världen. Både Tältmissionen och Hoppets Stjärna, med verksamhet i fem världsdelar, har sina världshögkvarter i den här byn. Det var här deras grundare Erik Gunnar Eriksson växte upp. Det var här han höll den första Kärrsjökonferensen 1964. Och det var här, under den sjätte konferensen, som Hoppets stjärna föddes. Och i detta nu deltar du i den digitala kärlekskonferensen 2021. Välkommen till Ingemar Helmners andra bibelstudium i årets Och Temat är ju som vi vet evangeliets inneboende kraft. Se framåt med förväntan det var faktiskt så att eh, under året som ligger bakom, ett år olikt alla andra, med pandemi, med restriktioner. Jag kunde inte vara ute som jag brukar på mina mötesresor. Men då har jag använt tiden till en del andra saker, bland annat skrivit en ny bok som bär den här rubriken. Se framåt med förväntan. Och jag har skrivit i ett sammanhang att egentligen är den lilla boken ett kärleksbrev till en kämpande kristenhet i Norden. Jag ser framför mig många församlingar som är ganska tröttkörda. Och det har funnits en del av missmod och apati, brist på levande vision och, och mod att ta initiativ och gå framåt. Hur ska det gå? Hur ska det bli? Och talet om all avkristning, all sekularisering har också tagit modet ur de kristna. Och talet om att tron är en privatsak, och inget vi ska pådyvla andra, har gjort att evangelisationsiven har mattats. Mitt i allt det här och inför en ny tid då jag tror att landet och Norden ska öppnas igen. Och det kanske inte ska bli precis som det var förut. Det kanske är en ny chans för Guds rikes kraft att bryta igenom. Inför den här tiden så kände jag att jag ville ta pennan och skriva. Och rubriken den bara fanns där från början. Se framåt med förväntan. Jag ville skriva in de orden i ditt hjärta. Se framåt med förväntan. Och jag läser från Jesaja kapitel 43, vers 18 och 19. Tänk inte på det som har hänt. Bry er inte om det som förr var. Och det är alltså Gud som talar. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag väljer att läsa en gång till, alltså Jesaja 43, vers 18 och 19. Tänk inte på det som har hänt, bry er inte om det som var förr. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Tänk inte på det som har hänt. Jag tror inte att vi ska tolka det ordet på det sättet att det är eftersträvansvärt att bli historielösa. Långt därifrån. Det är ju en väldig fara i vår tid. Jag uppmuntrar i synnerhet unga kristna att läsa väckelsehistoria. Att känna att man har en förankring bakåt. Men var, var, varför säger Gud så här till sitt folk? Tänk inte på det som har hänt, på det som var förut. Ja, vi kanske skulle formulera det så här. Även om du har en djup förankring så kan du inte vara bunden i gårdagen. Leva i det förflutna samtidigt som du vill tjäna Gud. Och är vi inne i en tid då vi anar att Guds varsamma hand klappar på porten. Vi känner att det är en, en kallelsetid då Guds Ande liksom drar i våra hjärtan. Det finns någonting nytt. Vi utmanas att våga ta steg i tro framåt, i en ännu djupare överlåtelse. Det är då det är så oerhört angeläget att det inte finns en massa osynliga fotbojor omkring våra fotleder. Som hör ihop med gårdagens upplevelser, besvikelser och missräkningar. Sånt som håller oss tillbaka och som gör att vi inte är fria att gå framåt in i det Gud har berett. Vi kan inte leva i gårdagen. Och det underbara är att varje kristen har ju tillgång till en oerhörd kraftkälla. Där Jesu blod utgjuter på korset. Tänk att både du och jag under bön kan få stryka Jesu försonande blod över gårdagens erfarenheter. Och med den kraften så kan vi få klippa felaktiga band som hör gårdagen till, för att vara fria att leva och vandra och tjäna Herren idag. Jag har en god vän som har varit lärare, författare faktiskt, missionär. Han har levt ett mycket rikt och spännande liv. Och nu är han kommit till ganska hög ålder, och Han tittar på barn och barnbarn, han tänker på församlingen och han har känt, jag skulle nog skriva ner mina memoarer. Jag vill ge det som ett arv, testament till mina nära och kära och så vidare. Och jag vet, han har orsak att skriva memoarer. För han har varit med om så mycket spännande saker. Konkreta bönesvar, helande under. Guds hjälp på ett alldeles mirakulöst sätt. Det är som om alla de där vittnesbörden står på rad. Ifrån ett mycket rikt liv tillsammans med Herren. Han börjar skriva, han är glad. Han känner hur sångerna tonar bords, då han får återge alla vittnesbörd om hur underbar Gud har varit. Men då han kommer in, kanske på ett eller hundra sidor av manuspapper, så börjar även mörka skuggor komma in i berättelsen. Och det är sånt som han trodde var glömt och borta. Som man trodde att han var fri ifrån, att han hade lämnat bakom sig. Men nu, då han börjar gräva i det gamla, då kommer oförrätterna fram. Då kommer det här fram, människornas namn kommer fram. Människorna som har gjort honom besviken, som har gjort honom illa faktiskt. Och sånt som har, har kostat eh, ett högt pris på olika vis. Och det här börjar och gnaga, göra ont. Han tappar glädjen. Så en dag, då han sitter och skriver, så förlorar han medvetandet, ramlar i golvet, frun ringer efter ambulans, han kommer till lasarettet med livsfarligt högt blodtryck. Han har blivit så stressad av allt det här som hör gårdagen till. Han är inne för god vård, kommer till slut hem med starka förhållningsorder av läkaren att bara ta det lugnt. Han kommer in i arbetsrummet, ser alla de här manuspapperna som berättar om både glädje och sorg. Och bredvid, bredvid memoarerna, där ligger hans gamla, nötta bibel. Och då han går fram och tittar får han se att den är uppslagen vid Kolosserbrevet kapitel 2. Den bibelboken kan lämpligen ha överskriften Allt i Kristus. Paulus målar i underbart starka färger, försoningens hemlighet. Vad det innebär att Jesus köpte vår frihet med sitt blod och gav förlåtelse för alla våra synder. Och I andra kapitlet så använder Paulus en bild. Och han, han säger så här. Det är precis som att han, han förs ut till Golgata. Han hör hammarslagen då bödlarna driver spikarna genom Jesu rena händer och fötter. Han ser Jesu blödande kropp där han kämpar i ångest. Men plötsligt förändras bilden och där Jesu kropp hänger på korset, där ser han istället ett skuldbrev. Utskrivet mot en hel mänsklighet som har brustit och inte gjort Guds fullkomliga vilja. Som står med skuld inför sin Gud. Och då han fortsätter att höra hammarslagen, då tycker han sig se hur det skuldbrevet som blev fastbikat på korset. Det här är djup i den bilden. Det talar om hur Jesus identifierar sig, blir gjort till ett med synden för vår skull. Och så skriver Paulus ungefär följande. Att på det här sättet drog Gud ett streck över anklagelserna. Alltså ogiltig förklarade skuldbrevet. De har inte rätt att anklaga mig längre. Det är ogiltigt förklarat. Men i nästa andetag så använder han ett kraftigare uttryck och han skriver. Gud utplånade skuldbrevet. Och på det sättet tog han bort Satans alla möjligheter att anklaga mig och så vidare. Det här läser min gode vän. Han läser ett par gånger. Och så går han lugnt och stilla efter ett A4-papper och en penna. Sen börjar han bläddra igenom manuspappren till en blivande memoarerna. Och skriver upp i tur och ordning namn efter namn på de där människorna som har gjort honom illa, gjort honom besviken och sårad och så vidare det har varit så svårt att tala ut förlåtelse. Det blir en lång lista. Så läser han Kolossebrevet igen. Om någon som drog ett streck, någon som utplånade. Och så tar han fram en penna och stryker ett stort streck över skuldbrevet. Och så gör han en sak till. River sönder det i bitar. Kastar det i den öppna elden. Och det är utplånat. Det finns inte mer. Han ringer till mig, Han gråter av glädje Han säger Ingemar, jag har aldrig under mitt liv mått så här bra. Jag har aldrig känt mig så fri, så lättad. Jag har aldrig känt Guds närvaro så starkt som nu. Och så förstår jag att om de den namnen på den där listan, det ska aldrig plockas fram mer. Tänk inte på vad som har hänt. Nej, vi får lämna gårdagen. Vi får stryka Jesu blod över vår gårdag. Så att vi är fria att gå vidare. För Gud säger, nu gör jag något nytt. Redan nu spirar det. Jag som bondgrabb, jag tycker om det uttrycket. Redan nu spirar det. Och så kommer den utmanande profetiska frågan som avslutning. Märker ni det inte? Vet du vad jag tror? Är vi fångna i vår gårdag och, och har sånt här bitterhet och grämmelse och annat som vill ödelägga och snärja oss. Då tappar vi skärpan i vår blick. Vi tappar förmågan att se framåt med riktig riktigt iver. Vi märker inte det positiva, vi lever i det gamla. Men Guds ande viskar. Lämna gårdagen. Det är något nytt som spirar. Nu gör jag något nytt, det spirar redan. Jag tänkte ta bara ett par minuter och nämna om några vårtecken som fyller mig med glädje. Och jag känner det är så ovärdigt att hålla på att älta gårdagen. Det är så spännande att leva, jag sträcker mig framåt med stor nyfikenhet. Jag ser någonting som spirar. Nu gör jag någonting nytt. Vår tecken nummer ett, skulle jag vilja formulera så här. En rörelse mot Jesus i nyandliga nätverk. Vi talar ju om att det är så avkristnat och sekulariserat. Men samtidigt finns det ju en oerhörd andlig hunger och människor köar hos häxor, healers, schamaner, alla tänkbara trollkarlar. Det finns verkligen andlig längtan. Och det finns en större öppenhet för andliga frågor, för en andlig dimension, än någonsin förut så långt jag kan minnas. Om inte Guds församling ser detta som en utmaning och en möjlighet, då måste vi vara helt förblindade. Och jag hör trovärdiga rapporter ifrån människor som en gång var bekännande kristna, men som har snärits av okulta krafter, och varit inne i new age nätverk. Och de rapporter jag får, det är att det finns en trötthet, och det finns också en rörelse mot Jesus. Så jag tror att om ryktet bara börjar gå in i de där nätverken, i Värmland, och Dalarna och Jämtland, och var det nu är om ryktena börjar gå in i de här okulta, nyandliga nätverken. Att det finns platser, det finns församlingar där Gud uppenbarar sig. Då kan det bli en, en väckelserörelse som kommer som en stormvind snabbt, hastigt. Jag har den djupa känslan. Vår tecken. Ett vårtecken in i kyrkan. Det är en förnyad bönelängtan. Det är märkligt att under det här året med restriktioner, då kyrkorna har stängts, så har jag varit med på bönegudstjänster som har varit ett större än vad församlingarna brukar ha. Jag kunde nämna flera platser. Vi har till exempel haft zoom-bönemöten och människor har ringt in för att vara med. Förra veckan var jag på en sån gudstjänst, hemma i mitt vardagsrum, men på besök i en medelstor stad i Sverige. Och jag får höra av en förundrad pastor att de är ungefär tre gånger så många samlade som de brukar vara samlade. Och det här händer på flera platser nu. Det är någonting som väcks till liv. Och jag tror att det är Guds andesverk. Det är vårtecken för mig. Det är något som spirar. Jag har aldrig förut hört om så många samlade, starka böneinitiativ som idag. Och det som berör mig allra mest, det är att i frontlinjen går många unga kristna. Jag var i en pingkyrka för ett tag sedan och begick ett förskräckligt misstag. Jag satt på första bänken i inledningen, på andra bänk, tredje, fjärde satte 15-20 tämligen nyfrälsta ungdomar bakom mig. Det var grabbar i högstadieåldern, i 15-årsåldern som stormade in. Och så sa mötesledaren, nu tar vi en stund för bön. Och jag gjorde misstaget att själv vara alldeles tyst, bara fick den känslan. Jag ska vara tyst och lyssna. Och så började jag höra de här nyfrälsta 15-åringarna, hur de bad vad de talade ut i bön. Och jag kände hängivenheten och trons låga som brann. Det är någonting nytt som händer på flera platser. Ett annat vårtecken, det är en ny evangelisationsiver. Jag har sörjt över att ha känt så introvert i många kyrkor. Det ska vara bra för mig, det ska ge mig någonting. Och Det är liksom kretsar bara om vårt eget välbefinnande. Nu på plats efter plats möter jag det som påminner mig om min ungdoms Jesusrörelse. Kunde nämna om tre, fyra platser där som jag haft kontakt med de sista veckorna. Där unga kristna, radikala, verkligen gripna av Gud, fyllda av Guds Ande, samlas flera kvällar i veckan till bön och lovsång. Och så ber man att den heliga Ande ska leda dem i kontakt med rätta människor. Och så går man ut två och två på stan. För att vänligt fråga människor, har du någonting som vi kan be för? Vi är kristna, vi tror på bönens kraft. En pojke, 23 år gammal, sa till mig, efter att ha varit ute så här ett par kvällar i veckan under ett halvår. Nio av tio som jag frågar, tackar jag. ber om förbönen. Det är Sverige nu, det är någonting nytt som håller på att öppnas. Jag tror att om Guds Ande börjar verka på ett lite mer tydligt sätt, då blir det ju också spänningar och slitningar, det drar åt olika håll. Det kan bli en väldigt dramatisk utveckling i kristenheten. En del församlingar, de vågar inte öppna, de kommer att tyna bort tyvärr. Andra församlingar har ett bedjande, levande ledarskap. Som vågar ta med församlingen ut i en förnyad överlåtelse och hängivenhet. Där man ger rum för Guds ande att verka. Och där kommer väckelsen att bryta igenom. En del säger vad skönt och det snart blir som förut och blir sig likt. Var inte så säker på att det blir varken som förut eller sig likt. Jag tror att vi står inför en annorlunda tid. Och inom mig tonade. Hela vägen hit har det tonat inom mig. Tänk inte på vad som förvar. Och där gäller det ju också, att jag med min heta längtan inte försöker tvinga in Gud i förutfattade meningar och jag har mina liksom färdiga mallar. Lägg ner allt det där också. Nu gör jag någonting nytt, säger Gud. Märker du det inte? Se framåt med förväntan. På vägen hit så bad jag Gud Lägg ett ord på mitt hjärta. Och Det var så klockrent och tydligt då en vers från Joels bok i Gamla Testamentet kom till mig. Joel 2 och 21. Där det står... Frukta inte du land utan fröjda dig och gläds. Ty stora ting har Herren tagit sig för. Jag tror att det är dagens text. Och jag tror att många som lyssnar på mig känner en beröring nu när jag talar ut den. Frukta inte du land utan fröjda dig och gläds. Ty stora ting har Herren tagit sig för. Så vad du gör, förminska inte Guds möjligheter. Det kan hända att du är född liksom har ett, ett dåligt självförtroende. Du tycker inte att du kan någonting. Och du tycker det är så mycket fel och brister överallt och du ser negativt på möjligheterna. Vet du vad du ska göra? Istället för att gå runt och tala och tänka negativt. Du ska be dig igenom. Det kan man nämligen göra. Be, till dess att man känner att allt gammalt negativt släpper sitt grepp. Be, tills jag börjar fånga in tonen från himlen och känner att också i mitt hjärta, i mitt böneliv spirar någonting nytt som har att göra med att Guds löften ska fullbordas. Var frimodig och oförfärad. Jag tror att jag ska få höra rapporter från många platser, att det sker någonting nytt i församlingslivet, en ny atmosfär i gudstjänsterna, en ny ton i lovsången och lovprisningen. En, ett större djup då det gäller andliga gåvor i stark funktion, genombrott för under och tecken. Det är Guds svar på nyandlighetens härjningar, Guds kraft uppenbarad i under och tecken. Nu gör jag någonting nytt. Jag slutar med att säga, från kapitel 40 i Jesaja, så möter du i varje kapitel löften om nya ting som Gud ska göra. Ta dig tid att läsa. I kapitel 40 står det om nya vingfjädrar för den som har en bruten vinge. Den som har blivit knäckt och inte känner att det lyfter längre. Där står det talas om ny kraft för den som är trött och den som till och med har fallit på vägen. Ny kraft, nya vingfjädrar. I nästa kapitel talas det om ny effektivitet och en ny funktion. Där säger Gud att hans folk har varit så nedtryckta i vanmakt Som har sett på sig själva som en krälande mask som kryper på marken och framför sig ser de oändligt stora berg av svårigheter och hotbilder. Och nu säger Gud nu vill jag ge dig, jag vill göra dig, jag vill ge dig en ny identitet. Jag ska göra dig till en tröskvagn med nya och skarpa taggar. Så du ska tröska sönder bergen och göra dem till agnar och så vidare. En ny identitet, en ny effektivitet. För att tjäna Gud på ett nytt sätt. Det gäller ditt liv. I nästa kapitel talas det om att Gud vill ge oss en ny sång. Svaret på depressionen i församlingen. En våg av glädje som den helige Ande ger. Ja, den helige Ande. Jag slutar med en vers ifrån kapitel 44. Gud lovar. Jag skall utgjuta vatten över det som törstar och strömmar över det torra. Jag ska utgjuta min ande över dina barn. Nu tar vi en stund och tackar Gud. Och säg välkommen heliga ande att fylla mig nu. Så långt jag förstår vill jag vara öppen för dig. Finns det någonting som hindrar ditt verk i mitt liv så ber jag att du visar mig det och ger mig kraft att ta itu med det. För jag vill, jag vill få känna din Andes vind. Jag vill få bli berörd av elden, känna Guds kraft över mig. Nu ber vi om den nya tiden, för ditt liv, din församling, för nationen. Fader i himmelen, tackar att vi får komma till dig i Jesu namn. Och nu ber jag för vårt land, älskat fosterland, där vi har ett sånt starkt arv en sån historia som talar om att i över tusen år har Guds ord predikats i mest varje socken. Det är ord som inte skall återvända fåfängt. Tack för den korsmärkta fanan som vittnar om, om hur ditt ord haft inflytande över land och folk. Nu ber vi, vi ber med frimodighet. Vi ber att få gå in i en ny tid. Påkristning istället för avkristning Glädje, seger, glädje istället för missmod och fruktan Herre, jag prisar dig. Jag välsignar alla som har lyssnat på mig. Och tackar dig Herre att det spirar redan nu, någonting nytt bryter fram. Amen.